Mitt namn är Carola Häggqvist och jag tänkte hämta biljetter till reseförskottet till München. Ja, det var så det började. För några månader sedan bara. Att en okänd 16-åring fick representera Sverige i Eurovisionsfestivalen i München. Men för Aktuellts del började det redan när Carola var 12 år och en vanlig skolflicka som skulle göra grupparbete i geografi om Sydamerikas djur. I den klassen i Adolf Fredrik redovisades nämligen arbetet med sång och Carola är den ni ser sist. Och det är jag som är kondoren. Och det är jag som är berättaren för gänget. Fast då kunde ju ingen ana att hon skulle bli en så här efterlängtad artist. Hur länge har du väntat? Sen 10 tror jag. Sen 10? Ja. Brukar du göra så här att du ställer upp och väntar ut populära artister? Har du gjort det tidigare? Ja, en gång. Vem gällde det då? Ross Stewart. Tack ska du ha allihopa! Och välkomna hit! Vi är allt okej! Okay. Vi har gjort väldigt, väldigt lite med Carola ute i sommar. Vi har faktiskt bara gjort 26 framträdanden. Och om det ställs i förhållande till att det var över 100 som ville göra engagemang med henne, så har vi tillsammans med henne och hennes föräldrar valt ut ett väldigt få antal platser att göra. I september så kommer det andra saker hela tiden. Jag ska börja spela in den nya LP-plattan och jag ska börja på bibelskolan 3 dagar i veckan och vara med i en del olika svenska tv-program och åka utomlands och göra en del tv-program också, så det blir ganska mycket. Det är ju min uppgift att se till att hon inte blir på något sätt överexploaterad, men jag kan ju inte hjälpa, eller vi kan ju inte hjälpa, om tidningarna skriver om henne, även om inte vi har ställt upp. Men är det inte hela omgivningen som bara försöker ta ut så mycket pengar det går så länge det går? Jo, det hela bygger ju på det någonstans, om man inte har tänkt sig att vad efter åren går förkovra sig och man började som schlagersångerska och slutar kanske som skådespelerska. Vill du fortfarande bli artist och ha det till ditt yrke för resten av ditt ja, liv? Ja, det vill jag verkligen. Och kunna göra mer, bjuda på mig själv mer. Det vill jag verkligen göra. Visa. Tycker du att du har varit snål nu? Ja, jag tror att jag har lite grann i alla fall jag kan visa mer. Särskilt inom film och sådär tycker jag är väldigt skoj. Det tror du på? Ja, det tycker jag är väldigt kul. Vi får se vad som händer.